står vi i Fürstenbergska galleriet i en del av utställningen Kanon, perspektiv på svensk konsthistorisk skrivning. Den här utställningen görs i samband med ett forskningsprojekt som publiceras som nummer 10 i museets skriftserie Skiaskop. Den här boken finns att ladda ner från museets webbplats där man också kan beställa den. Med nedslag på belysande exempel så diskuteras kanon över svensk konsthistoria under 1800- och 1900-talet. Och medverkan gör Kristoffer Arvidsson, Per Dahlström, Martin Sundberg, Tintin Hodén och Alexander Herlitz. Och i samband med det här forskningsprojektet så görs också som sagt en utställning. Det här projektet redovisas då inte bara som en bok utan också som ett bildspel som man kan se här uppe i Fürstenbergska galleriet. Och dessutom som en snitslad bana genom museets utställningssalar. Där vissa verk är utvalda, verk som är speciellt intressanta att titta på i samband med en diskussion om kanonbegreppet i konsthistorien. Vad är då kanon? Kanon kommer från grekiska och latin och betyder måttstock eller rättesnöre. I överförd betydelse så använder man det om konsthistorisk kanon. Och då menar man den konst som samlas och visas av museer, som omskrivs i översiktsverk om konsthistoria, som hålls vid liv genom forskning och utställningar. Med andra ord så är det den konst som anses mest högtstående och inflytelserik. Vad är det då som avgör vad som kanoniseras? Ja, det är flera olika faktorer. Det är till exempel museerna, vad de samlar. Det är konsthistorisk skrivning och konstkritik. Det är konstliv och konstmarknad, men också nätverk. En annan sak är om konstverk och konstnärskap kan göras delaktiga i starka berättelser. Till exempel den om modernismen och dess genombrott. Och om konstverken kan anses ha en betydelsefull roll i konstnärliga genombrott så har de en starkare ställning i kanon. Den här kanon den kan uppfattas som oföränderlig och evig. Men om man tittar på enskilda exempel så kan man säga att den förändras över tid. Till exempel den berömda målningen Mona Lisa av Leonardo da Vinci från början av 1500-talet. Den har inte alltid varit den ikon som den är idag. I början på 1900-talet så stals den från Louvren i Paris av en anställd italienare som ville återföra den till Italien. Och i samband med den här händelsen så fick målningen mycket medial uppmärksamhet i tidningar och press. Och sedan dess så har den varit den här ikonen. Här står vi uppe i Fürstenbergska galleriet framför ett av museets mest ikoniska verk. Det är Richard Bergs Nordisk sommarkväll från 1900. Och det här är ett verk som alltid finns med i översiktsverk över den svenska konsten från den här perioden. Och ett sätt att se hur betydelsefullt det här verket är, det är att det görs väldigt ofta görs parafraser på det här verket. Andra konstnärer i vår samtid gör en version av det här verket. Då står vi framför Martina Münzings målning Farväl till en utsikt från 2020. Målningen visar ett par som står framför ett gråblekt landskap med en sjö. Kvinnan till vänster är ett självporträtt av Martina Münzing och mannen till höger det är konstnären Lars Arrhenius, hennes make. Tragiskt nog avled han innan målningen var klar så hon har därför lämnat hans kläder oavslutade. Den här målningen är ett exempel på vad man kallar en parafras, ett konstverk som refererar till ett tidigare konstverk, i det här fallet Richard Bergs målning Nordisk sommarkväll från 1900. Parafraser är vanligt i postmodernismen, den stilepok som följer efter modernismen och som kritiserar inte bara modernismen utan också kanon. Kanon kritiseras utifrån
maktkritiska perspektiv som feminism, queerteori och postkolonialism. Och det man riktar in sig på det är representation och tolkning. Att fler konstnärer utanför den etablerade normen ska representeras i museernas samlingar och utställningar. Men också att tolka konsten från, utifrån andra perspektiv. Den här debatten och kritiken av kanon har bidragit till att förändra vad museerna samlar och visar. Det här är Helmer Oslunds porträtt av Axel Romdahl. Axel Romdahl var en inflytelserik museichef i Göteborgs konstmuseum 1906 till 1947. Han studerade i Berlin kring sekelskiftet 1900 och där tillägnade han sig den klassiska konsthistorien som sedan utgjorde ett slags kontrollmått som han mätte den samtida konsten emot. Han var då kritisk till 1800-talets så kallade Düsseldorf-måleri men såg den tidiga modernismen som ett ideal. Impressionismen och nationalromantiken men även kolorismen och naivismen. Det här porträttet har Helmer Oslund gjort med uppdriven färg och synliga penseldrag. Och det ger ett livfullt intryck av en man mitt i karriären och i rörelse. Rembrandt är ett exempel på en konstnär som under 1900-talet har varit ansedd som en av världens mest betydelsefulla konstnärer. Men så har det inte alltid varit. Efter sin död så blev han ganska snart bortglömd och förde en tynande tillvaro i konsthistorien. Han är ett exempel på en konstnär som blivit bortglömd och sen blir allt mer omskriven och passar in i berättelsen om konsthistorien under modernismen. Den här målningen heter Sprattelgubben. Den är målad av 1800-talskonstnären Amalia Lindegren. Idag är det inte många som känner till hennes namn, men i slutet av 1800-talet så var hon en av Sveriges mest uppmärksammade och framgångsrika konstnärer. Människorna stod i kö för att se hennes målningar när Nationalmuseum öppnade 1866. Hon är ett exempel på en konstnär som var mycket framgångsrik i sin samtid, men som väldigt snabbt blev bortglömd efter sin död. Det här är Anna Paulus målning, konstnären Benny Soldan Brofeldt, målad i Paris 1886-87. Den hade tidigare inte någon framträdande plats i kanon över svensk konsthistoria. Men 1988 så fanns den på omslaget till en utställningskatalog från Lillevalchs konsthall. Det drog hon till Paris. Efter det så har den här målningen hängt framme mer frekvent i Göteborgs konstmuseum. Och den har också inkluderats i översiktsverk över svensk konsthistoria och betraktas som en höjdpunkt i museets samling. Målningen skildrar konstnärsmiljön i Paris där konstnärsvännen Benny Soldan Brofeldt sitter avslappnat på golvet med en klump lera i handen. Långt ifrån de borgerliga kraven på unga kvinnor i hemlandet i Sverige och Finland.